Jag heter Yvonne Eriksen och jag ska läsa en saga. Den här sagan som jag ska läsa ur folksagor, den heter Koka soppa på en spik. Det var en gång en gumma som var ganska välbärgad, men snål. Till henne kom sent en höstafton en vandrare och bad att få låna hus över natten. Nej, pass, sa gumman. Här är ingen gästgivargård. Men kära rara mor, bad vandraren. Det är förfärligt oväder ute. Kan jag inte få stanna kvar ändå och ligga på golvet i stugan? –Ja, ni ska väl få det då, eftersom ni är så envis, sa gumman. Skulle inte kära mor också kunna ge mig lite mat? Mm, nej, det är stört omöjligt, sa hon. Hur ska jag kunna dela med mig åt andra när jag knappt har själv? Ja, det kan ju vara detsamma, sa vandraren. Men om jag bara kunde få låna en gryta, för jag har en spik själv och den kan man koka god soppa på. Va? Koka soppa på en spik? Det hade gumman aldrig i sitt liv hört talas om. Spiksoppa, ja det måste ju vara en väldigt billig mat. Hon var ju väldigt snål och nyfiken på hur den skulle lagas. Ja, det vill hon gärna veta. Hon gick efter både vatten och gryta. Vandraren satte grytan på elden. Han tog fram en stor spik och den la han i vattnet. Det här ska bli en jättegod och närande soppa. Eh, men... Om man hade lite mjöl och kanske lite gryn, då skulle den bli ännu bättre. Men finns det inte, då får man väl klara sig ändå. Ja, nog finns det väl något i huset, fast jag har det svårt. Sa gumman och vandraren fick vad han behövde. Han rörde omsorgsfullt i grytan. Det blir en präktig soppa. Den här kan man bjuda alla på, sa han. Ja, säg det. Men om man hade lite mjölk då skulle den bli ännu bättre. Ja, så säger han det? Ja, men det kanske inte finns någon mjölk. Då får jag klara mig utan. Ja, och för all del, det finns lite mjölk, sa gumman och tog fram mjölken. Hon slog mjölken i grytan. Hon rörde flitigt om och sa Om man nu bara hade lite salt kött och kanske några morötter och potatisar och lägga i och kanske lite smör och fräsa. Ja, då skulle det ju bli verkligen en soppa som man skulle kunna bjuda själva kungen på. Kors i sin dar, sa gumman själva kungen på. Jo, men finns det inte så, ja för den delen, då finns det alltid. Och gumman gav honom allt vad han ville ha och när soppan var färdig tog han upp spiken, stoppade den i fickan och bjöd gumman att smaka. Mm, hon smakade och smackade. Var den inte god? frågade han. Mm, jo, alldeles utmärkt. Tänk att man kan koka så god soppa på en spik. Ja, men det är ju för märkvärdigt. Gumman, hon var så Glad. och när vandraren ville lägga sig och vila på golvet, ja då fick, hon lä då fick han lägga sig i, sin i hennes bästa säng. Och på morgonen när han skulle gå, då fick han en blank riksdaler som gåva. Tack och heder, nu har jag fått lära mig att koka soppa på en spik. Ja, men också att det behövs mera till än bara spiken, sa vandraren. Och så kom det här ordspråket. Det är ingen konst att koka soppa på en spik om man bara har något att reda av den med. Och så slutar den sagan. Tack!